Vi har med oss nu Serena Mondevien som är retorikexpert. Välkommen hit. Tack snälla. Hur skulle du vilja säga att Anna Kinberg Batra har klarat sig som talare hittills? Hon har inte hållit så många tal än. Men hennes tal har varit trygga, trovärdiga, men tråkiga. Hon har liksom Reinfeldt lätt att fastna i en väldigt professionell roll. Och jag vill se mer personligt professionell. Jag vill ha en bit av Anna Kinberg Batra med mig hem. Jag vill så hon är lite för mycket inne i sin comfort zone, kan man säga det? Ja, och det får inte bli privat. Det gäller att vara personligt professionell. Jag vill inte veta vad hon gör i sitt sexliv, men jag vill gärna veta vad hon gör vid middagsbordet. Kan du ge några exempel? Hur skulle hon kunna bli lite mer personlig? Exempelvis så skulle hon kunna berätta varför hon började med politik. Hon skulle kunna berätta om något hon har varit med om som berörde henne väl. Hon skulle kunna berätta om varför hon brinner för en viss fråga. Om det var någon situation som tände den här gnistan i henne. Alltså lite mer glöd i ögonen, är det det man vill lite mer engagemang. Stefan Löfven lyckades ju med ett väldigt engagerat tal och hade många egna berättelser. Och det är något som Anna Kinberg saknar, egna berättelser. Mm, håller du med om det, Marcus? Är det något fyrkantig partiledare? Ja, hon skulle känna på att släppa loss lite mer och just här amerikanska berätta. Hillary Clinton, I'm so passionate, I will fight for you, I've been around, I've experienced this and that. Och det kan ju handla om också att hon är väldigt ny som partiledare, men också att hon är ju statsministerkandidat. Kanske lättare för en partiledare för ett mindre parti. Göran Hägglund skojade och skämtade väldigt mycket till exempel. Som statsministerkandidat har man lite mer press på sig. Marknaderna kan reagera om hon säger något jätteknasigt. Men marknaden reagerar inte lika mycket om till exempel Ebba Busch Thor skulle säga något lite lustigt. Så det blir inga mer uttalanden än alla Lantis-uttalandet? Det kan man säga, det hör till historien, eller? Det tror jag absolut, även om det är festligt med lite klavertramp i politiken ibland, så tror jag inte att Anna Kinberg Batra kommer göra fler sådana. Nej. Vilka konkreta tips och råd har du till henne ikväll? Jag vill höra en berättelse. Jag vill höra mer om hennes egna erfarenheter. En trend som vi kan se här den här veckan har varit Anna Fårer. Det är en retorisk stilfigur när man inleder varje mening likadant. Vi såg Stefan Löfven använde mycket Anna Fårer. Den kändaste Anna Fåren är ju I have a dream med Martin Luther King. Och det är generellt så går partiledare i Sverige mot en mer amerikansk retorik. Och det betyder en bättre retorik.